Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog. Ja, då känner jag hjärtligt välkommen till Glimt Sport eftermiddag här. Och jag har fått en gäst här och det är Johan Engberg, klubbchef, kanslichef, IF Göta. Välkommen. Ja, tack. 2019 här, det har varit mycket grejer på gång. När ni hade den vanliga paletten, men så hade ni ett SM också. Berätta lite om året. Ja, men det är ett jättekul år och ett intensivt år. Våra medlemmar har gjort otroliga insatser där ute. 1600-1700 ideella arbetspass totalt sett på året. Så det är jättebra jobbat och kul att vi får ihop det. Största minnet kanske ändå är Henrik Larssons EM-guld uppe i Gävle, U23-klassen, när han vann 100 meter. Det är stort att ta EM-guld och speciellt i en sån konkurrensutsatt gren som sprint. Så att det var väl ett av de mäktigaste idrottsögonblicken ändå för föreningen, får man säga. En milstolpe på något sätt också. Mm. Vi tittar tidigt vår, där är ju vårrus och det är ju mycket sådana konditionsansträngningar för den som är intresserad och som behöver ha någonting kanske att se fram emot under vintern när det är mörkt, att då kan jag starta där. Ja, men precis. Alltså, vi är ju stolta och glada över att vi kan erbjuda folkhälsomotivatorer brukar vi kalla dem, men att vi motivatorer för att hålla igång också på kontinuerligt på årsbasis och motionera, det är superviktigt. Och det gör vi med våra lopp och vårhuset är det största och det som kommer först oftast på våren av de största. Må alla tävla mot sig själv också, så att man lägger upp sin träning efter sig själv och man gör det då. Ja, men precis. Så är det. Och nu vi försöker sprida paletten även över året. Och det senaste tillskottet är ju energiruset som vi gör på höstkanten i november som också har blivit väl mottaget och redan andra året nu över 500 deltagare. Så att vi håller många i rörelse och det är jättekul. Mm, och som vanligt för Grand Prix på sommaren då. Ja, precis. Årets Grand Prix fick ju flytta lite i tid på grund av SM. På grund av andra orsaker också, men vi ville hålla isär de här två tävlingarna lite grann för publikens skull. Och sen får vi alltid ta hänsyn till mästerskap och Diamond League och så vidare. Men vi gick lite tidigare i juli, hade otur med vädret och efter en fantastisk 2018 Karlstad Grand Prix där vi slog flera svenska rekord och jag tror det var 27-28 grader varmt så var det väl en liten annan upplevelse men fortsatt internationellt gångbara startfält där våra bästa svenskar fanns på plats och gjorde efter omständigheterna väldigt bra resultat. Mm, och sen så spände klubben och stan lite grann musklerna för då ett SM sen också. Det är ju stort. Ja, absolut. Vi har gjort det 5 gånger nu i modern historia. Det var ju symboliskt också att vi kunde avsluta Tingvallas 100-åriga era i princip då, med ett friidrotts-SM. Det invigdes 1919 med ett friidrotts-SM och vi såg symboliken i nu när det är klart med nya anläggningar i stan att kunna avrunda och ge Tingvall ett värdigt avsked också. Så vi var ju supertaggade för det här projektet och gick in med stora visioner egentligen och många nya idéer. Och några av dem lyckades vi förverkliga och några av dem blev riktigt bra också. Men du sammanfattar SM då, det är ju ändå en stor utmaning för klubben. Ja, men det senast var 2004 som sagt var och nu 15 år senare fick vi chansen igen. Det är ett stort evenemang med 12 timmar direktsändning tv och 600-700 deltagare och lika många anhöriga direkt som kommer med arrangemanget. Och sen publik då. Vi lyckades få 8300 personer till Tingvall under den här helgen, det är något färre än 2004. Men vi hade också lite jobbigt med vädret. Fredagen var halvbra och söndagen var riktigt dåligt väder. Däremot fick vi en fantastisk lördag och det är vi tacksamma för. Då var det bra stämning och en härlig friidrottsdag på Tingvalla. Mm, och sen så följde ni upp det med en av höstens höjdpunkter för många. Då. Tjurhuset där, det är ju lite speciellt också. Det, jag vet inte om ni är ensam om det där eller om det finns överallt där. Ja, det finns flera tjurhus men det är vi som startade en gång i tiden 1992 så att det började dra ihop sig till 30-årsjubileum även där då. Så att, ja men jättekul arrangemang och alltid det är lika häftigt. En av höjdpunkterna i år var väl när Coop hade dukat upp sin butik mitt i skogen och man fick rycka med sig lite chips och så som lite samplingsvaror och det var många som vårdade den där chipspåsen ömt ända in i mål så det var lite ny krydda på loppet. Då vill vi nog kika lite nu när vi sitter här idag så då har ni
satt igång allmänhetens löpning. Det är en annan som är från stan här som när man åkte på allmänhetens åkning, om man säger så, på Tingvalla förr i tiden. Det är någonting att man ska kunna få vara med och träna med andra. Ja, och framförallt att kommunen också då öppnar upp sina anläggningar. Det är ju fantastiskt att man som kan komma och nyttja de här anläggningarna som finns tillgängliga. Då. Vi har ju tillsammans med kommunen satt oss ner och tittat på när det skulle vara möjligt. Och hallen är ju extremt utnyttjad, belastad med bra verksamhet. Så att det var luncherna just som gick och släppa till då när det kommer till tider som inte föreningar har bokat. Då. Mm. Så då sa vi att vi kan ställa upp med personal på plats och lite instruktörer och vara med och hjälpa till. Hitta träningspass om man behöver det och sådär. Så att vi är där varje tisdag, varje torsdag och så kör vi lite allmänhetens löpning. Det är ju bra för den som är med i Karlstad stadslopp som den som springer på en timme, den som springer på 1:20 och 30 små tips. Ja, precis. Och kultur- och fritidsförvaltningen de vill ju göra det här när det är svårare att springa ute och att man vill gå in. Annars går det ju utmärkt med alla fina spår vi har i stan. Men just under vissa perioder när det är väldigt mörkt och också lite tråkigt väder och ibland halt och sådär, då kan det vara skönt att kliva in i en hall. Också ett bra ställe där det finns markeringar så att kunna köra intervaller och sådär. Ja, men det är populärt. Det är 20-30 personer där varje lunch. Då. Henrik Larsson har väl läst Asset ibland, era aktiva. Men det har varit en hel del bra resultat där i år. Ja, men precis. Vi hade ju höga ambitioner med vårt SM på hemmaplan. Blev väl inte riktigt som vi ville, men det blev ändå bra. Vi tog 5 medaljer och Kajsa Kalén, bortsett från Henriks 2 guld, så tog Kajsa också ett guld i längdhopp. Så att det var... Nej, men vi har en jättestark aktiva kader nu, ungefär 50 stycken som vi har på kontrakt på ett eller annat sätt som är jätteduktiga. Det som är kul är att vi har många från 97 till 01 som är väldigt lovande och de är ju junioråldrarna om man pratar friidrott. Så att det är väldigt spännande och vi försöker att jobba hårt för att ge dem bästa möjliga förutsättningar. Och de här nya anläggningarna kommer att bli en jättebra grej för dem såklart. Mm. Sen så de här tjejerna och killarna som får testa nu i så pass ung ålder, det här är en investering i deras framtida karriär och få känt på hemmaplanstryck och så. Ja, precis, absolut. Det är jätteviktigt att sätta in det på erfarenhetskontot såklart. Men det är också viktigt för våra ungdomar att kunna få se tävlingar kontinuerligt på hemmaplan. Vi har bra och stor ungdomsverksamhet och framförallt har vi lyckats med rekryteringen på de allra yngsta nu igen. Så det finns bra förutsättningar för åren framöver även på ungdoms- och juniornivå. Men då är det viktigt att de får se Karlstad Grand Prix varje år men också ett SM någon gång ibland. Så att, vi har väl tankar på ett SM snart igen och det var ju länge sedan, eller vi har inte haft ett regelrätt SM inomhus. Men det kommer jag möjlighet till med nya hallen. Så det är väl en av målsättningarna i närtid få till det. 2020 här då, vad tänker du? Det kommer vara ungefär samma tävlingsprogram eller? Ja, vi går tillbaka till mer ordinarie år. Vi har väl någon förändring på vårkanten här som vi får återkomma till. Men på de stora loppen så, och på Karlstad Grand Prix så ser det ut som ett mer vanligt år. Då, där vi har vårhuset den 28 maj, stadsloppet den 13 juni och sen har vi blodomlopp 25 augusti och tjurhuset 19 september. Och så spränger vi in Karlstad Grand Prix med hänsyn till OS som går i Tokyo i månadsskiftet juli-augusti. Man behöver ett pre-camp innan där för de aktiva så då passar Karlstad Grand Prix återigen i början på juli. Så preliminärt i princip spikat 8 juli där. Så det blir kul också. Så det är väl mer ett vanligt år. Mm, men nu då, vi sitter nu då, mitt i vintern här. Den som ska motionera och så där som tränar den vägen, ska den börja satsa nu på, är det stadsloppet man ska börja ta eller har du något före där eller hur ska den lägga upp det tycker du som ren motionär som behöver lite extra trigg? Ja, nej, men jag skulle nog gå in och köpa med en start i alla våra lopp så kan man hålla kontinuiteten på ett bra sätt och få uppleva lite olika profiler för det har vi varit noggranna med och vi försöker ju hitta dels olika målgrupper kanske men framförallt olika profil på loppen. Vi firar ju 40 år med stadsloppet i våras och då bytte vi också arrangemangsområde, bytte en tydlig stadsprofil på banan så att nu är det start in i stan och målgång på museiparken och det kommer vi hålla fast vid och det är ett spännande koncept. Då går det att lägga upp till lite annorlunda, kanske lite vila efter ett lopp och så går man och sätter på nästa eller ja, sätter på nästa sen. Ja men som sagt, jag tror att de är olika är kul och
vi kan ta emot många på de här loppen. Så det motionslopp idag, hur är det generellt så med joggning och sådär? Man kan väl säga att alla tränare håller igång och motionerar på ett eller annat sätt. Sen har väl just de här större motionsloppen haft en liten trend nedåt i några år, men nu såg vi 2019 att det planade ut och jag tror att det kommer att komma upp igen då. Men det som är tydligt med det är att de nischade loppen som Tjurhuset och de står sig bättre, håller populariteten. Man ser också att ett lopp som Blodomloppet där det finns en annan dimension där man manifesterar blodgivning klarar sig också bra i sammanhanget när det har varit lite nedgång så. Men jag tror som sagt att det där vänder nu och är på väg upp igen. Vi såg det på vårt Blodomlopp som vi faktiskt ökade och slog deltagarrekord igen här så att det kommer alltid vara intressant motionslopp. Du ser positivt på 2020? Ja, men absolut. Och framförallt finns det många fönster för aktiva också att visa sig. Och den här generationen som jag pratade om tidigare, de kommer bli jättespännande att följa. Så här. Det här med att bli bra i friidrott idag, det har ju alltid varit tufft att bli en duktig friidrottare. Är det svårare för ungdomar att underkasta sig det som är idag? För det är ju rätt så tufft alltså. Nej, det skulle jag inte tro egentligen. Eller motivera dem rätt. När man väl är där, de får prova på att komma in på rätt sätt och kanske kombinera med någon annan idrott. Vi vill gärna tro och vi ser det tycker jag på de friskvårdsprojekt som vi gör. Att friidrottsträningen, grundträningen, den allmänna basfriidrotten där man gör förberedande för att hoppa längd och förberedande för att springa snabbast du kan på 100 meter. Det är ju en träning som passar egentligen alla. Och där vill vi bli tydligare och istället för att bara prata friidrott så kan vi prata basidrott och grundupplägg och där kommer vi att prata mer om också när vi får en ny framförallt inomhushall men också utomhusanläggning då, att kunna ta emot fler folk och jobba på det sättet ännu mer. Johan Engberg, IF Götal, lycka till 2020 då. Tack så mycket. Och till er andra här, ni följer väl Glimt TV på sociala medier, Facebook, Instagram. Vi har även en mycket bra playfunktioner då, glimt.tv, och ser man på kvällen kan man fredagkväll så går det utmärkt att se efter Talang och lördag morgon går det lika bra att se Hinnan, Melodikrysset. Ha en bra dag. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Eldialog.